Det är rapportsäsong på börsen och det är alltid den mest spännande högtiden för oss investerare. Då öppnar böckerna sig och vi får reflektera lite över hur det går för företagen. Nu är det kanske mer aktuellt än någonsin. Vi hade ett starkt 2021 och sen nu har vi fått ett första kvartal på 2022 där det skakar till i omvärlden. Och det kan vara läge att reflektera lite. Vart är börsen på väg? Så Här kommer några tankar där vi dels då ska bara diskutera vad händer under en rapportsäsong och varför en aktie kan falla? Även om det egentligen är en ganska bra rapport. Och sen inte minst då, vad ska man tro om den rapportsäsong vi är i just nu? Men om vi börjar med eh, en bra rapport, men ändå kan aktier falla. Hur kommer det sig? Jo, ett förväntningar. Förväntningar är en jätteviktig del när det kommer till avkastning och, och liksom börsen överlag. Förväntningar styr allt eh, och <coughs> avkastning eller så här. Eh, värderingar på aktier, det är ju en reflektion över vad alla vi intressenter som investerar, vad vi tror om det här bolaget framöver. Och i goda tider så tenderar de där förväntningarna att justeras upp ganska mycket. När det har gått bra och så fortsätter det gå bra och kanske ännu bättre, då tänker man hela tiden att det där ska fortsätta. Exempelvis, här, vi ser att vi har haft ganska många år här nu av stigande vinster och så eh, någonstans då så tror man att 2021 ska bli precis lika bra. Det fortsätter i den här takten och tempo, men så kommer vinsten in lägre än vad man förväntar sig. Det är fortfarande en ökning. Om vi säger att 2020 så var vinsten någonstans 27 och så kommer den in på 30. Så den stiger ju. Men vi hade en förväntan på kanske 35. Du får lägga in miljoner eller miljarder eller vad du nu känner för. Men att vi just har en hög förväntan. Verkligheten är bra, men inte lika bra. Då brukar ju aktiekursen ta sig en liten turn tillbaka ner för att man får justera ner förväntan. Det här är ju värt att ha med sig i sämre tider. Då jobbar ju förväntan i andra riktningen. När det har varit lite jobbigt, man har fått en baksmälla eh, på börsen då börjar man justera ner förväntningarna. Och förr eller senare kanske man ställer lite lågt ställda förväntningar och då finns det ju en uppsida. Värt att ha med sig hela tiden. Var är förväntningarna i marknaden? Man kan kolla på analytikerna, vad de har sagt. De sätter ofta på storbolagen. Kan de sätta att ja, men vi tror att vinsten ska landa på det där eller rörelsemarginalen ska bli si och så. Så kolla analytikerna. Fundera på vad du själv tror. Och känner att du inte har en tro, ja, men skaffa det igen. Skaffa en uppfattning vad du tror att den här vinsten ska utvecklas framöver. Och kanske luska runt lite i omgivningen. Hör dig runt i marknaden. Vad tror man? När du själv ska sätta din egen tro, var lite restriktiv. Ha en lägre förväntan och låt dig själv ha en möjlighet att få en positiv överraskan snarare än att du ska ställa för högt Ställa förväntningar på dina aktier och sen kommer de in bra, men inte lika bra. Det blir ofta en lite jobbigare kursresa inledningsvis. Så det är en sak att ha med sig i rapportperiod. En annan är ju framtidsutsikterna, alltså att vi börjar se ett skifte det kan vara att man kollar på marginalen. Vi säger att det här är rörelsemarginalen. Och så har den legat kring 10 procent ungefär varje år. Något år lite mer, något år lite mindre. Men där har man börjat hitta någon form av konsensus. Så att Det här bolaget kanske växer, ökar omsättningen men, men hela tiden en stabil rörelsemarginal på 10 procent. Och sen så trillar den ner på 8. De tjänar mer, för att de har ökat omsättningen, så att de säljer mer och Vinsten hinner fortfarande bli ett större nominellt belopp. Men för varje produkt eller tjänst de säljer så blir det lite mindre kvar. Och börjar man extrapolera ut den där trenden, sen, då börjar marknaden bli lite sur. För Då ser man plötsligt att nu pekar pilarna neråt istället. Det kommer ofta att göra att aktien också faller. Att förväntningarna nu blir lägre och framtidsutsikterna blir lägre, framför allt. Då. Det behöver inte bara vara marginal, det kan ju vara just den här tillväxten. Vi ser här ett exempelbolag, omsättningen till vänster. Man har gått ifrån en miljard i omsättning till att liksom stabilt öka, i någon en halv miljard två år senare. Två och en halv miljard, och så fortsätter man att öka till tre miljarder. Men tillväxten per år börjar ju någonstans här avta. Den ser vi till höger hur mycket man har vuxit omsättningen med varje år. Vi märker att det har varit någonstans 20-25% har man ökat vinsten med och sen plötsligt gör man en vinstökning med bara 17%. Här börjar ju marknaden fundera på om man har man nått sin mognadsfas. Ofta kan vi prata om bolag som är i en tillväxtfas där de fortfarande växer. Det här bolaget växer, men inte lika snabbt. Då kanske det har blivit för stort. Det är svårare att öka omsättningen med flera miljarder än vad det var med flera miljoner. Så storleken kommer att göra tillväxten blir lite långsammare. Pilarna pekar neråt. det brukar marknaden tycka är mindre intressant att investera i. Eller åtminstone ska värderingen ner om det är ett moget bolag. Så framtidsutsikten. Jätteviktigt i ett sånt här läge när vi har haft en period av ganska stabilt låga räntor, stabilt låg inflation och så plötsligt börjar det här skjuta upp ganska snabbt. Värderingarna kommer också då falla ner i och med att räntan går upp. Och så börjar man fundera på om vi kommer att ha lika mycket tillväxt i ekonomin. Framtidsutsikterna. Det gör att börsvärderingen går ner lite. Så det är en faktor. Men den tredje, och det här är den absolut viktigaste. Den här måste du alltid försöka leta efter. Och det är att börsen inte är rationell. Ofta gör den lite som den vill. Det kan vara att en större investerare vill sälja. Precis i det här läget. Vill ta hem en vinst från tidigare år av ganska god framgång. Då kan det ge ett extra tryck på aktien. Eller bara att det är oroligt i omvärlden. Det har vi alltid sett historiskt. Under krisperioder så faller det mesta. Medan vissa bolag faktiskt lyckas öka både vinst och omsättning när man kollar på helåret sen. Men att så här ner på ett enskilt kvartal kanske det liksom skakar till lite och då blir investerare nervösa. Men man, är ju i, man tänker alldeles för kortsiktigt. Inte helt rationellt. För dig så måste du hela tiden fundera på var tror jag det här bolaget ska ta vägen framöver? Läs rapporten för kvartalet men tänk hela tiden år ut i framtiden. Det är din fördel i marknaden. För de absolut flesta tänker bara på den här kvartalsrapporten. Reflektera över siffrorna som står där och tänker att det ska bli likadant nästa kvartal. Men om du lyfter blicken, funderar över vad som händer kommande tre år så har du plötsligt en helt annan sits än de flesta andra. Och då kanske det inte ser så illa ut, mer kanske bara ett blipp i kurvan. Om man nu är tillräckligt långsiktig. Så, några reflektioner att ha med sig här i rapportsäsongen. Vad är det som påverkar hur aktierna rör sig? Ja, förväntningar, jätteviktigt. Framtidsutsikter. Vart pekar pilarna? Och sen inte minst, bara det allmänna börshumöret. Och den kanske är den som står för mest just nu. I oroliga tider då går riskviljan ner. Alla börjar bli lite mer restriktiva. Det kommer att komma perioder när riskviljan går upp igen. Då ska man vara försiktig också och inte ta ut alldeles för mycket. Men de där tre sakerna tycker jag du ska ha med dig in i rapportsäsongen när du läser lite rapporter. Och det kommer dyka upp en hel del här nu kommande veckor. Jag önskar dig all lycka till här nu i rapporthandeln. Och har du lite tips och tricks om hur du läser rapporter? Vad är det du letar efter? Och vad är det du faktiskt reflekterar över? Dela gärna det i kommentarsfältet så blir vi lite bättre investerare tillsammans. Lycka till, ses vi framöver!